Vi ska höra nu med hemmatränaren Jörgen Lennartsson. Hur sammanfattar du den här cupkvällen? Ja, en ganska tempofylld match, intensiv. Periodvis bra spel, periodvis lite mycket fel pass. Ganska jämn match, kunde vippa till i båda riktningar, känns som. Vad är det som gör att Norrköping ändå vinner, som du ser det? Ja, det är ju kvalitet i små avgörande situationer som de har, som vi kanske har lite mer brist på i några avgörande faser, såklart. Det var ju, vi hade ju ganska många bra målchanser i den här matchen, så att små marginaler i den här matchen, känns som. Hur tungt känns det här då? Ja, det är ju tungt såklart. Det var ju något som jag hade hoppats på, att vi skulle kunna få en semifinal här i nästa helg på hemmaplan. Det hade ju varit härligt. Europa-chansen är ju kvar fortfarande då. Om Norrköping skulle ta det här hela vägen ända ut och vinna cupen, så har vi en Europaplats ändå. Så att, och även AIK kan ju vinna cupen och då får vi en Europaplats. Så för den delen så finns ju den chansen kvar fortfarande. Men givetvis hade vi velat klara det på egen hand och framförallt vinna en titel. Tack för kväll, Jörgen. Tack själv.